Hej. Idag har jag inte en utan två små vovar hemma. Och de vill allt annat än att prata om mig just nu. Hej Liz. Ja, ska vi gå ut och gå? Ja. Jag har lite roliga låtprojekt på gång. Min kompis som var här igår och lämnade Liz. Han tog med sig sin gitarr och bara visade mig lite ackord. Så jag kunde redan med ackorden, men jag vet inte. Jag är inte så bra på att spela gitarr. Så att jag har så här knoppat ihop en liten låt. Men jag kunde inte hitta rätt ackord. Det gick bara inte. Så att jag fick en gitarrlektion och en extra hund. Och jag tänkte att jag skulle visa er lite smakprov bara. Den är lite vrickad, men saker och ting bara kommer till mig och då måste det bli något av det. Finns det liv på andra planeter? Är mannen hjärttransplantation? Minns personen vad han heter? Kommer kriget i Syrien att ta slut? Kommer kärnkraften en gång äntligen att fasas ut? Va? Jag har ett annat litet låtprojekt på gång också med en samarbetspartner som kommer upp på Instagram nästa vecka. Och det är den jag ska sätta mig med nu. Jag ska faktiskt inte använda gitarren till just det projektet. Men jag måste skriva en text. And I need to do it now. Jobbchoklad. Jag har till och med matchande tröja idag. Spillde gjorde jag också. Nu ska jag leta efter lite musik, eller jag har redan hittat några låtar jag funderar på. Men jag ska använda, men jag är inte säker alls. Det är någon som har... Kameran är på också, jag vet inte om det är din. Nej, min är här. Nej, det är inte min. Det verkar en film. Tidigare när jag gjorde ett samarbete med Matsmart så visade jag er den här väldigt osmickrande delen av mitt hem. Alltså det är verkligen superfult, men det fyller sin funktion, man har sopor här. Och då sa jag att jag skulle kolla hur mycket matsvinn som produceras i mitt hushåll. Och jag så påbörjade den här grejen, men sen såg jag att jag typ gjorde fel. Så nu ska jag göra det. Det är onsdag idag, ni kommer se den här då, torsdag. Så att nästa torsdag så får ni då reda på hur mycket det har producerats i mitt hem. Jag har två påsar. Den första här, den är till matsvinn. Alltså mat som jag kastar i onödan. Och den andra är då för mat som jag inte kastas i onödan. Typ om jag äter ett äpple så blir det en skrutt kvar. Då är ju inte det matsvinn. Eller? Jag tänker det här är matsvinn kanske. Oj. Det här ser lite äckligt ut. Det här låg min skärbräda. Det är så här lite tomater och sallad som jag inte åt upp. Det är ju onödan. Men det är från typ igår lunch, att det är lite soggigt. Så det var jätteonödigt. Så det går ju ner där. Och, ja som sagt. Sånt som typ så här skal. Avokadoskal. Det kan ju inte äta så det går ju där. Så att allting som är i den här påsen då ska vi väga. Nästa onsdag och ni får reda på det nästa torsdag.
Jag och Therese ska podda alldeles snart och jag kände att jag måste så här, peppa upp mig själv lite mer. Alltså jag känner att jag behöver vara lite speedad. Så att jag ska gå och köpa lite godis. Hej Liz! Liz! Hallå! Jag och Therese har poddat nu och om 55 minuter ska jag vara på Östermalm och äta middag med en vän. Ta avfart mot centrum och Nybroplan. Tror ni inte att all pendeltågstrafik stod still på grund av strömavbrott? Så nu är jag typ 40 minuter sen, 45. Fick ta en taxi, fanns inga taxibilar. Ja, herre min ge. Jag säger bara det, förlåt om jag låter lite neggo, men ibland så blir jag så trött. Jag blir trött på SL, jag blir trött på pendeltåg. Nu har jag kommit hem från middagen på Beirut Café. Vi hade jättemysigt. Verkligen. Jag var ju sen. Verkligen sen. Typ 40 minuter, vilket var lite tråkigt. Men vi skrattade och hade det kul. Så jag tänkte bara visa att den här hade jag på mig. Den är sweet. Jag önskar att det hade varit lite varmare bara. Men nu är det verkligen sent. Så jag ska gå och lägga mig. Vi ses snart igen. Hej då!